Och välkomna till den första av, jag vet inte, 7, 12, 26 resevloggar för den här gången. Vart är vi? Köpenhamn, Kastrup. Jaha, vad gör vi här? Vi ska åka på semester. Och vart åker vi imorgon bitti? Till Bali. Och jag tänkte att jag startade lilla vloggen prick här och nu. Jag vill bara visa från det här avståndet att vi har precis checkat in här nu då. Klockan är 8:30 på kvällen. Det är söndag alltså. Och vi åker alltså, här ska ni få se. Och jag inte vill titta ut någonstans. Ja, ni ser ingenting, det är bara jag där. Vi ska i alla fall åka till Bali imorgon och vi har åkt hit alltså då, för vi flyger imorgon bitti och tågen går inte så tidigt hit från Kalmar. Nej. Så vi har åkt idag och nu på kvällen har vi varit och ätit middag hos Natesh och hennes man Emil här, som bor här utanför Malmö. Och det har varit jättetrevligt, eller hur? Mycket trevligt. Men nu är vi framme på hotellet, nu ska vi gå på toaletten, göra oss i ordning, sen så ska vi beställa lite room service. Kanske titta på ett avsnitt av någonting, Fredrik. Ja, och sen gå och sova. Och sen ska vi gå och sova för imorgon bitti. Men vi flyger ju inte okristligt tidigt. Gör vi inte det? Nej, vi flyger 8:30. Ja, very nice. Så följ med hörni till Bali. Är du taggad, älskling? Nu åker vi! Okej, jag sitter och lyssnar på min ljudbok lite. Medan Fredrik gick ner och hämtade lite room service snacks. Alltså vi är redan mätta, vi har ätit supergod mat hemma hos Natasha och Emil. Men vi ska titta på film lite nu och äta lite godis. En pommes-tallrik. Jag tror Fredrik skulle ta lite oliver och stå. Och sen ska vi snacksa lite. Gud, jag är så nervös, jag är inte nervös för själva flygningen. Du vet, man är så taggad, du vet såhär, man vill bara komma iväg, man vill bara komma fram. Och imorgon ska vi liksom spendera 16-18, jag vet inte, timmar på ett fucking flyg liksom. It's a very long ride, but I'm excited! Kolla vad Fredrik kom med hörni. Alltså egentligen var jag sugen på typ en efterrätt, men de hade ingenting som jag var supersugen på. Och tog pommes, så är det bea eller Fredrik? Ja, det är bea. En charkis. Och en snacksis, oliver, cashew, lite chips och så varsin läsk. Och vatten. Nu ska vi titta på sanningen och snacksa. God morgon! Jag står här bara. Vi fick precis, Fredrik hade köpt en tjänst när vi kommer till Bali. För att vi ska ju, okej, ni vet ju inte det här än, men idag när vi kommer fram till Bali. Nej, inte idag, imorgon, vad det blir. Skitsamma, det är skitlångt bort. Det känns som 30 mil, älskling. 30 miljoner dagar dit. Men i alla fall, då hade Fredrik köpt en tjänst som det kommer någon att hämta oss på flygplatsen och sen så hjälper oss till rätt typ av båt som ska ta oss ut till Gilleöarna då. Men nu fick vi ett sms på WhatsApp att det kommer inte ske för att något med flygplatsen, alltså de, ja, skitsamma, never mind. Och nu håller Fredrik på redo lite, så nu ska vi bara göra oss i ordning. Alltså vi har ju inte plockat upp någonting, jag öppnar min väska nu för första gången och sen så drar vi ska inte äta frukost här och ingenting utan att plocka upp och skit. Okej, här bakom oss alltså, ligger Clarion. Vi har precis checkat ut och nu går man typ som i en passage. Ja. Alltså typ, är det under jorden? Nej, det är på över. Ja, just det, vi ska åka hiss upp igen, ja. Och då i alla fall så slipper man gå på utsidan. När jag har bott här innan, typ när jag åker på jobb och så, då har jag alltid gått på utsidan. Men det har i och för sig varit inte fritt i vintern. Vi har ju också jackor för övrigt innan någon säger det, men de ligger nedpackade redan, för vi ska checka in dem. Vi går inte runt och bär på dem liksom. Så, that's what we're doing. Jag tror inte vi har sagt innan, men vi har bokat vårt flyg med Qatar. Och vet ni vad vi börjar gjort? Det är Fredriks jävla påhitt. Vi ska flyga business. Och ni tänker då att vi är galna. Och det stämmer. Det är vi. Jag vill också säga då. Jag är galen. Fredrik är galen vill jag också säga. Och sen vill jag också säga ytterligare en sak. Att Fredrik reser i jobbet hela tiden eftersom han är sjökapten, det vet ni. Och det betyder att man har väldigt, väldigt mycket poäng. Alltså, Fredrik får ju lägga poängen på alla hans resor på typ privata konton. För man kan inte spara poäng på ett företag liksom. Och that's why we could do this. Så, poäng Fredrik to the rescue. Vi fick betala lite extra tror jag för business, men vi pratar några tusen lappar kanske istället för, jag vet inte, 100 000. Yeah, I don't know. Nej. Vad business kostar. It's crazy, let's go. Vi har kommit igenom securityn, we are done. Åh, yeah. Oh, vet du vad jag ska titta på? Solglajor.
Det ska jag kolla på, precis. Nej, men du har bara 7 stycken med dig. Nej, 4. Du fick ju ett par nya sist vi åkte. Jag vill också säga det att vi stod på denna flygplats och köpte Fredrik ett par nya förra året. Mm. De har Fredrik aldrig använt sedan den resan, för de hittade jag i en flyttlåda som inte vi hade plockat upp. Så... Fredrik, nu ska man använda sig. Nu ska Fredrik använda dem, ja. Men Fredrik har inget att säga till om. Så det är så. Vi ska åka, det är bara 50 minuter tills boarding. Oh, det är det. Vilket är gött. Men vi ska gå till lunchen också, för jag behöver lite mat i magen innan flyget. Ja, yeah, det ska vi göra. Men oavsett så ska Fredrik inte dricka någonting med is i. På Bali. För han blir bara magsjuk och det... Jag får hålla mig till öl. De är... Åh, nej. För det här, de är ett vittne på det, Fredrik. Jag tror att du blir bara sjuk. Ja, förra gången var jag sjuk. Men jag hade ju roligt ändå. Ja. Vi är inne i loungen. Och här på Kastrup då så är vi nu, när man åker på utrikes sån här. Jag vet inte om ni minns det, ni som har varit med så länge, när vi flög till Zanzibar så överraskade ju Fredrik mig med business även den gången. Och hittar du ingen? Ta lite bärs i ett sånt glas då, kan du se om du kan hitta. Ta ju typ den glasen där. Men i alla fall, och då var vi i den här loungen. Vad sa du? Får jag se hur den ser ut? Ja, det ser fint ut. Det tar vi. Fredrik och jag ska göra en rolig TikTok nu, bara för att jag kan. Fredrik kommer ihåg det, inte jag. Så nu ska vi bara... Så här ser det ut. Det är så lite frukost just nu då, eftersom det är tidigt på morgonen. Det är också lite varm frukost. Fredrik står nu och häller upp lite öl. För att det är ändå semester. Och sen har de ju unlimited alkohol, men jag tänker inte dricka vodka till frukost. Vill du det, Fredrik? Och sen i alla fall, jag ska inte störa alla som sitter här. Men det är jättestor och fin lounge. Alltså jag börjar bli nervös nu ska vi snart bo där. Det är typ 20 minuter kvar innan vi ska gå till gaten. Jag äter bara lite macka. Alltså, var det någonting jag lärde mig den gången jag åkte business, var ju att man gör ju inget annat än att äta mat. Och vill man ha snacks emellan måltiderna så ber man om snacks. Och jag tvingade Fredrik att göra en rolig TikTok. Fredrik bara, vi sitter mitt i loungen. Jag bara... Så är det. Mm. Så nu... Jag gick och hämtade något och skulle gå på toa. Och jag äter min macka. Och sen... Ska vi åka? I'm so excited. Alltså jag kan inte beskriva mord. I'm so excited. Mm. Jag vill bara säga att nu går vi på Qatar. Here we go. Så här ser alltså business ut. För er som undrar. Och wow. Den här ser ännu finare ut än den vi åkte. När vi åkte till Zanzibar. Jag är ju inte en person som är speciellt fin i kanten om vi säger så. Men det här är så lyxigt. Alltså jag orkar inte. Det här är liksom lyxen. Och de här ser mycket finare ut. Än den vi åkte när vi åkte till Zanzibar. Vad säger du, Bubis? Är inte den här mycket finare än den vi åkte sist? Nej. Ni ska få en round tour, men ni får det på Fredrik. För det första så har vi en sån här skiljevägg som vi kan ha nere. Man kan ha den lite upp och ner, ja. Och sen då så har vi sätet som är helt reclining. Eller hur, Bubis? Ja. Och sen har man ett litet kit, det kan jag visa sen. Bordet. Det är så fält, älskling. Eller hur? Stort bord, ja. Oh my goodness. Alltså det här är så fint. Det här är det finaste. Det här är finare än mitt hem. Det här är finare än mitt kök. Det här är finare än mitt sovrum. Det här är det finaste planet jag åker. Jag har aldrig åkt så här fint. Har du tagit skorna där? Det finns en skoplats. Jag gör också det nu. Oh my god, kolla. Fredrik har en skoplats. Vänta. Kolla, en skoplats. Det har man inte i ekonomi, älskling. Jag når inte ens då. Jag fick en liten fresh towel. I'm so fancy. Och sen så fick jag min welcome beverage. Vad är det för någonting? Mynta och... Mynta och lime. Lime och mynta. Åh, jävlar vad god. Den är så färdig. Jag kommer ihåg det från förra gången. Okej, det här är alltså en refreshing towel. Och det är från, alltså jag vet inte hur man säger det, men du ska se den här kittet som man får är från Diptech. Jag tror man säger så. Jag ska visa. Handduken är så fresh. Och nu ska jag tvätta mina små händer. Som den distinguished gentleman jag är. Nej, jag är en gentlewoman. Har du inte fått någon toalett? Det kommer väl. Åh, Fredrik är inte stillåter. Eftersom jag både ska sova på flyget sen, förhoppningsvis. Nej, inte på det här flyget. Nej, nästa flyg. Okej, det här flyget ska jag förhoppningsvis inte sova, utan nästa flyg. För vi byter ju i Doha, alltså Qatar. Men jag vill visa det här. Innan det låter för mycket. Kolla vilka short nails jag har förresten. Men det här är alltså, vad heter det? Amenity kit. Vad heter det så? Amenity kitet som man får. Och det är från Diptych. Jag tror man säger så. Jag tänkte att jag kunde visa det. Medan det är lite lugnt och skönt. Ooh, exclusively for Qatar. Vad har vi fått? Vi har fått
fresh lotion for the body. Vi har fått essential face cream. Och vi har fått Eau de Toilette. Vi har fått en parfym, Fredrik. En parfym? Ja, Toilette. Och Nourishing Lip Balm. Ska vi se. Lip Balm. Och en ögonmask tror jag det här är. Strumpor. Ögonmask och strumpor. Undrar om vi får pyjamas på det här flyget. Nej, det är... Det är nästa flyg för det, om vi vill. Om vi vill. Jag vill ha det. Kolla en parfym. Jag vill inte spruta parfym på flyget. Så cute. De håller fortfarande på border, eller vi håller fortfarande på border, men vi fick menyerna nu. Och på business då, så är ju allt ingår ju, liksom. Obviously, med tanke på att det kostar 1 miljard typ. Men då är den order anywhere, alltså man får äta när man vill. Och eftersom vi åker ett väldigt morgonflyg, så är det här som bjuds på. Det är alltså lite olika smoothies och juicer, yoghurt, frukt, cereals, lite arabisk frukost, vilket låter asgott. Omelett, chia pudding, alltså ni fattar. Bread, light snacks, och sen så är det, det här blev jag glad över, HR, jag precis åt till Fredrik. Att det här är all dricka, och jag har, alltså jag dricker fortfarande koffein, men jag försöker att dra ner på koffeinet så mycket jag kan. Och det finns iskaffe med decaffeinated coffee. Och det gör mig glad. Okej, okay, Fredrik ville visa er någonting. Det ingår ju champagne också. Champagne? Och den här googlade jag på innan. Den kostar typ 2000 kronor i Sverige. Från flaskan. Och där får vi dricka bara. Hej, eller en flaska? Nej, ett glas. Jo, men jag kan väl be om 3 glas. Och då får jag en flaska. Ja. Så den ska bli god. Älskling, nu ska vi... Hela biljetten nu ska vi få tillbaka på champagne. Ja, innan då. Innan då är, så det är bara att köra på. Sen ska vi hinna en 50 minuters layover efter det. Okej. Okay. Berätta, Fredrik, vad som precis hände. Dörren på de här stolarna är trasiga, så att de har låst upp alla. Så att vi inte kan stänga dem. Och därför fick wifi för hela flyget. Så vi ska testa om vi kan titta på internet och på luften. Och det ska vara streaminghastighet, så att du kan... Streaminghastighet, så vi kan... Wow! Du kan köra Netflix. Ja, pirata lite. Kolla, jag kan se vad han kör. Det här blir som Passenger Princess 3000. Alltså, det är inte du som kör. Jo, men jag är Passenger Princess. Ja, okay. Kolla, jag kan se här hur han kör. Akta så här gräsmattan. Älskling. Jag lyssnar på lite jordbok och spelar på Kille Pop-Pop-Bio. Fredrik får champagne för han. Resan här och få se på det. Okej, så jag beställde en liten yoghurt då ju. Apelsinjuice, lite bröd och sen frukt, men de har inte kommit än. Försökte vänta på allt, men Fredrik har redan ätit klart. Så jag ska käka mitt, det här först, får vi se om frukten kommer. Precis när jag skulle börja smaka så kom frukten också. Så det här är melon, ananas, björnbär, jordgubbar, blåbär, en kiwi. Supergod. Men Fredrik sa att den här var jättegod. Det är alltså passion. Det var Greek yoghurt med passionsfrukt och mango och granola. Krutongen tänkte jag säga. Krutongen ser lite sliten ut. Ska se om den är god. Kolla. Det är som små peppar och saltkvarnar. Det är gulligaste sättet. Också jättegod. Frukten lär inte vara något annat än jättegod. Jag kan inte tänka mig det. Alltså det här är så lyxigt. Och jag syns också. Jag hittade inte en bra plats, så Fredrik syns också. Oh my goodness. Jag bad nu om en Coca-Cola. Fredrik är på glas 73 av kampanjen eller? 4. Alltså, du kommer packa dina lunch, Fredrik. Ja, men på det bort glaset. Tittar du på dig själv annars? Nej, men de fyller på det hela tiden. Bara jag tittar på så fyller de på det. Ja, jag skyr på dem. Du behöver inte halsa dem för det. Jag dricker i alla fall en cola, sen bad jag med lite snakes. Det här är tryffel, white truffle. Det här är saltade och Fredrik fick, för de vill jag inte ha. Jag får visa bara. Oliver. Olivchips, eller hur? Det är väl chips med olivolja eller något? Either way, I'm not eating it. Jag har gått tillbaka nu här för jag ska gå på toaletten. Här är ju hela kabinen, du vet där vi sitter. Här finns det en liten snack area. Look at it. So pretty. Men anledningen till att jag går hit
tandborstekit. Nice. Vänta. Åh, ljus! Lord, här finns det tandborstekit. Det ska jag absolut ha. Jag bara hade de här små tandkrämarna. Här finns det på Diptyk hand lotion. Diptyk handsprutsoppligen. Facial water. Då tar vi. Och nu ska jag kissa. Och det får ni inte följa med. Nu har vi landat i Qatar. Fredrik är där. Vi har landat nu och ska gå av då. Vi är 30 minuter tidiga faktiskt, för att det har varit så himla fint väder. Det är, om jag kommer ihåg ansa rätt, så är det 24 grader varmt här i Qatar. Så för första gången på, jag vet inte hur länge, så ska vi få känna lite värme på våra hud. Och det känns så bra. Och nu så är det då lite drygt en timme då tills det är dags att åka på nästa. En och en halv då typ. Jag ska kolla exakt vad boardingen är så fort vi kommer utanför. Men ändå väldigt gott om tid. Vi ska inte göra någonting direkt. Qatar är en väldigt, väldigt fin flygplats. Vi har ju varit här tidigare. Men på vägen hem så har vi en 3 timmars layover. Så då tänker jag att då kan man gå och titta lite om man vill. Även om jag skulle vilja handla något och så, så skulle jag inte göra det nu innan vi åkte dit. Alltså jag förstår ju att när vi var här 2021, då var inte vi hela. Men där, så här såg det inte ut alls. Här är det ju en fucking regnskog mitt i. Du forskade ju nästan hela flygplatsen sist du var här. Men jag var ju också så fucking sjuk alltså. Ja, jag får typ hjärtklappning när vi går in här. Men kolla! De här butikerna var ju inte alls i. Undrar om de har byggt om den här. Kolla här. Undrar om de har byggt om den här delen utav Qatars flygplats. Vi kanske bara inte var i den här. Det är en Gordon Ramsay burger. Det här är mycket mer än vad det var innan. Ja. Jag vill bara säga det att den här delen måste typ vara ny. För nu när vi kommer ut här, typ där vi strax är, där känner vi båda igen oss. Alltså, ja. Men var det, om det där är nybyggt eller om det bara är att vi inte såg det, för det är en enorm fucking stor flygplats. Kanske det största jag har varit på, kanske inte det största Fredrik har varit på, men definitivt jag. Så det är väl det. Nu bara går vi i alla fall sakta sakta mot gaten. Vi har ju som sagt ganska gott om tid. Nu känner både jag och Fredrik igen oss, för nu ska man åka det här typ. Det är tåget. Som ett, alltså det är som ett tåg, alltså legit inuti. Kolla, den kommer här borta nu. Vet inte om de ser. Kolla, det kommer ett tåg liksom. Inne i terminalen. Inne i terminalen, det är ganska jävla sjukt. Men det är i alla fall en shuttle då, så man slipper gå. Man kan gå hela vägen bort väl? Ja, det kan man göra. Men det är ju jättelångt. Det går mycket fortare att ta tåget. Mm. Ja, det är bra för mitt knä. Kommer liksom en, ett full on tunnelbana liksom. Man bara, okej. Okay. Det är som ett litet tåg. Och så gulligt. Det är AirPods. Vet du, jag glömde mina hemma. Jag vet inte om jag sa det innan, men jag glömde dem hemma. Så nu köpte jag ett par nya. Men däremot så har jag lite ångest för att det är de här. Vet du, jag har haft dem gamla, du vet. Jag har haft dem hur länge som helst. Men jag kan typ inte jobba om jag inte har med dem här. Det är ett såhär småjobb, du vet, redigera en reel eller. Så jag köpte dem här ändå. De kostade, jag vet inte vad de kostade i Sverige, Fredrik, vet du? Inte i Sverige, vet jag inte. Men typ 2,2 köpte jag dem i alla fall för. Det är väl typ vad de kostar i Sverige. Fanken. Men jag köpte de som är så här MagSafe, så jag kan ladda dem på så. Det är bra. Jag var sån ångest, du vet. Vi är bara på flygplatsen och jag har redan bränt över 2000 kronor. Men alltså, jag som jag berättade innan, alltså jag kan ju inte jobba och göra ingenting om jag inte har det på AirPods. Så nu känns det bra. Tycker du att jag är duktig, Fredrik? Jag sa det, vi har inte ens kommit fram när jag redan bränt 2000 av resekassan. Ja. Det är sånt som händer. Utmärkt. Vi kom hit. Det var fullboarding på gång. Det bara går rakt på. Så det är precis vad vi ska göra. Så det blir spännande. Låt oss gå på det. Jaha, det var inte mycket väntetid här. Nej, inte. Det var ingen väntetid. Okej, då var jag glad att jag inte tog någonting att äta ändå. För att nu får vi snart mat då. Jag börjar med champagne. Nu har alla väntat på det ändå. Ja, nej gud. Gud vilken ångest jag hade haft då. Som sagt, det finns ju ingenting som jag hatar mer än sena människor. Och det inkluderar mig själv. Här nu, sorry, är first class och business class. Och nej älskling, ingen first class för oss. Men business. Thank you points. Oj,
Du står i vägen. Nu sitter jag och Fredrik inte bredvid varandra. Nu sitter vi, men alltså vi sitter bredvid varandra fast med gången emellan oss. Det är precis som det andra flyget 1-2-1, men nu sitter jag i mitten gången och Fredrik bredvid mig. Och det här är den typen av business, den andra gången vi har åkt business i våra liv. Alltså när vi åkte till Zanzibar, eller hur älskling? Ja, precis. Okej, nu sitter vi då på flyget. Och det här är då som sagt det sista flyget för idag. Och jag tänkte så här, men nu har vi åkt hälften. Helvete heller, sa Fredrik. Vi har 9 timmar och 7 minuter på framför oss. Men det är fördelen idag, för vi landar ju då på morgonen i den passar. Och oavsett i fall så har vi alltså 9 timmar. Så då tanken är att vi ska sova som fan. Så att vi är pigga sen, så vi vänder på dygnet så fort som möjligt. Nu var jag snäll, jag och Fredrik diskuterade innan idag att Fredrik sitter här nu, att jag ville ha en fönsterplats. Och sen så nu så var det ett par som blev splittat. Så han, alltså mannen i relationen satt bredvid mig. Och då ville de sitta bredvid varandra. Jag bara, men byt då. That's fine by me, så nu sitter Fredrik här. Du fick ju ingen riktig fönsterplats, nästan fönsterplats. Jo då, tillräckligt mycket fönsterplats. Vi åkte lite större, typ en timme kanske. Och jag sitter och tittar på Lilla Sjöjungfrun. Jag har faktiskt fortfarande inte sett den här spelvariationen. Så den tittar jag på nu. Och Fredrik sitter här. Och maten är väl på ingång. Men de har börjat så plocka i ordning och så. Så jag hoppas maten kommer snart. I'm very hungry. Nu är jag verkligen hungry. Jag har fått min första riktiga rätt nu. Arabic mese. Alltså den är så god. Alltså den ser så god ut. Oj, oj, oj. Och så har vi fått lite då. Lite fint bröd. Men wow. Vad säger du? Wow. Var den god? Ja. Jag vill bara säga att det sjukaste med business är ändå att man ligger ner. Jag ligger alltså raklång just nu. Jag har massor av space. Jag kan sova på sidan om jag känner för det. And I'm very excited. Nu är det typ 6.5 timmar kvar tills vi landar. Och jag tänker att jag ska försöka sova typ 5 timmar nu. Sen äta typ lite frukost och så. För när vi landar så ska vi försöka ta oss då till Gillyöarna. Vi får följa med direkt i den här vloggen, hörni. Förhoppningsvis så kommer vi fram någon gång liksom. Oh, förhoppningsvis. Och I'm excited. Jag har fortfarande inte riktigt sett klart Lilla Sjöjungfrun. Så jag gör det och sen ska jag sova. Hej boobies här. Alltså klockan är den är 12 på natten hemma i Sverige. Den är 7 på morgonen indonesisk tid. Och jag har precis vaknat. Det är 50 minuter tills vi landar. Och jag har sovit egentligen Jag skulle sova minst 6 timmar, lite mer skulle jag säga. Jag kommer inte ihåg riktigt vad klockan var när vi när vi körde på. I'm done, thank you. Så för brudet, det är lite bumpy som ni märker. Det har varit lite bumpy tycker jag. Och det är jag sovit. Jag märkte liksom, jag vaknade till lite. Men jag har inte haft några problem att somna om och så det känns ju bra. Men nu i alla fall så frågade jag om jag kan få, för att egentligen är det för sent för mat och så. Men jag frågade om jag kan få någonting att äta. Eftersom vi ska till Gillyöarna direkt så kanske det inte finns någon, alltså har vi tur och hinner med allting, då kanske vi inte direkt hinner käka något. Jag tror ju det, men jag vet inte. Nu har vi landat, Fredrik. Och alltså det är ju då väldigt alltså det var som att gå in i en fuktvägg när de öppnade flygplanet liksom. Men very nice. Nu ska vi gå till immigration. Och sen ska vi åka till Gillyöarna då. Nu har vi varit och kissat. Fredrik står här. Vi ska köra våran e-customs declaration nu. Tydligen så ska man deklarera deklarera. Vad är det man ska deklarera för något? Att du inte tar något olagligt med dig. Okej. Du bara, olaglig mat. Jag bara, pistoler. Alltså vi har gått igenom immigration och det nu. Kolla här. Här är alltså det. Här är Fredrik. Hur känns det? Känns bra. Vad bra. Ska vi försöka ta oss till öarna nu då? Ja, det måste vi göra. Vi får se. Då får vi sätta fart på det. Ja. Okej, alltså jag tror vi betalade alldeles för mycket pengar nu. Men jag och Fredrik är så himla trötta. Klockan är ju mitt i natten, nu vet. Här sitter Fredrik. Tittar på menyn nu. Men jag ska visa er bara utsikten här. Men hur som helst, vi betalade alldeles för mycket för taxi och båttransfer till Gillyöarna då. Och jag vill också säga det, vi köpte också på vägen hem. Så vi fick en biljett och så. Så de kommer och hämtar oss på fredag igen då, när vi ska tillbaka till fastlandet.
Här är vad heter det? Hamnen. Och nu måste vi vänta här till 13.30. Eller strax där innan. Seriö Fredrik, vad sa du? Jag har aldrig ätit marlin innan. Okej, vad var det för någonting? Det är fisk förstår jag. Fisk. Vad var resten av rätterna? Men det var potatis, ångade grönsaker och sallad. Men okay. Jag har tagit bort grönsakerna och salladen. Ångade grönsaker hade du kunnat äta? Ja, men det... Ja, vi lever lite... Lite... Försöka... Ja, men försöka att det inte blir kaos. Ja, mm. Precis. Vad säger du? Vad säger du? Tack. Du är söt. Jag tog en... thai... En... jag vet inte, säger man baliansk? Det känns inte rätt. Baliansk. Ja, baliansk. Vi säger så. Och så får någon rätta mig. Jag lär mig säkert under tiden as we go. Men baliansk chicken curry. Och jag sa att jag vill ha den spicy. Och det får vi se nu då. Om jag får äta upp eller inte. Som ni kanske vet, när vi var i Thailand så var jag lite förbannad över att bara för att man är vit och så vill de inte ge en stark mat. Förståeligt kanske, för att många kanske dör, jag vet inte. Men jag är van att äta stark mat. Men kommer ni ihåg den gången när jag grät när vi var på... Kommer du ihåg det, älskling? Ja, jag kommer ihåg det. Aspackad och grät för att det var så starkt. För det är det godaste jag ätit på hela Thailand. Det var så jävla gott, men alltså jag grät inte, men tårna bara rann. Jag kunde inte få dem att sluta rinna. Det var så gott. Jag hoppas att I can eat some spices here as well. Jag vet inte riktigt hur stark mat de äter här generellt, men... Det märker vi snart. Det ska bli så spännande. Älskling, det luktar så himla gott. Ja, det gör. Fredrik står och firar luring. Fick lite grönsaker då, de där vågar du kanske äta, det är inte så mycket. Du får bestämma själv, älskling. Och min curry, den luktar så jävla gott, eller hur älskling? Den luktar jättegott. Jag sa det precis att jag ser ut som 7 svåra år, men nu ska jag testa. Jag tar lite dess. Curry. Det är typ en gulgrön. Svårt att avgöra om det är gul, curry eller grön curry eller... Mm. Det är nu någonstans här, mitt mellan. Mm, så god. Jättegod och very spicy. Vi magar med böna. Herregud, vad god. Stark, inte som en, verkligen, jag förstår, en helt annan typ av curry. Det jag skulle säga att det är mer av en indisk curry än en thailändsk curry. Om du förstår det, den har mycket mer rik och... Mm, vilken hetta. Absolut ljuvlig. Nu vill jag säga att jag känner mig som en ny människa, Fredrik också, för att vi har tagit av oss nu reskläderna. Jag har tagit på mig en sommarklänning bara, och sandalerna framförallt. Fredrik längtade att ta bort sina stödstrumpor. De måste ha varit helvete varma. Ja, och så är det gula strumpor för att jag sig stiget av fötterna. Ja, just det. Shit. Så nu är det då, Fredrik har tagit sin första vers. Vintang, är det inhemskt? Jag har läst det också sedan. Jag dricker ur glaset, jag ska inte klunka ur hans. Oh. Mm. Blaskig öl är den rörliga jag dricker. Hej! Nu står vi ute och väntar på båten som ska ta oss då till Gimby. Ja. Det är fler än vi som ska åka buss, tänkte jag säga. Åka båt, om vi säger så. Ganska många fler än vi. Mängden människor de trycker in i dessa båtar. Det här var så, det här är en sån här typ av båt vi ska åka. Och det stod liksom folk här i drivor. Och jag bara tänker, ska vi sitta som sillar? Vi ska sitta som sillar på bus. Nu sitter vi alltså då på sedd båt. Här sitter Fredriken. Jag trängde mig förr i kön så fick Fredrik lämna väskorna. Men det gick bra, älskling. Och nu sätter sig då, här är då uppe på... Jag vill bara säga att de kom och röck i oss nu när vi gick av den stora båten. Jag hann inte få upp kameran ens. Och nu så ska vi gå till en liten båt då och åka till Meno. Ah, den här ska vi åka. Det var inte så farligt. Det här var ju bra. Så den ska vi åka nu då till nästa ö där vi faktiskt ska vara. Det här är alltså den stora ön som heter... Ja, nej, jag tänker inte försöka idag. Jag försöker imorgon igen. Nu har vi precis kommit in i villan. Okej, Emma undersålde det inte när hon sa att det var lugnt på den här ön. Jag har sett exakt de som jobbar här, ingen mer. Nej. Men det är ju fint. Nu här är då våran liksom ute. Så här. Och sen nu så är vi i rummet. Vänta, ska vända på er. Okej, så här. För det första så funkar AC:n toppen. Jag puttar igen här lite, älskling. Vi har lite... Man vill köpa lite snacks och vatten och så har vi. Och det är filtrerat vatten då så man kan dricka det. Här har vi hotellsängen. En liten lounge area. Och här finns en liten garderob. Vi ska inte vara så jättemånga dagar. Så det kanske inte blir
Här kommer Fredrik, han bor här. Jag bor här. Okej då. Åh, vad fint. Wow. Här är älskling. Här var fint, ja. Det här måste vara jätterenoverat. Ja, och så utomhusdusch. Och utomhusdusch, ja. Usch. Oj, det var jättevarmt. Kolla. Vad fint. Jag vill bara säga det, så som vi har lagt upp den här semestern, och det vet inte ni än så mycket. Det är först nu så kör vi 4 dagar med den här dagen inräknad. Ja. Idag är det tisdag. Ja. Och den här dagen är snart över. Mm. Onsdag, torsdag och sen åker vi hem på fredag. Nej, vi åker till nästa. Jo, men det är... Till fastlandet. Ja, ja. Och då åker vi tillbaka och då ska vi till Ubud. Som är typ lite mer, om ni har säkert sett och hört det, det är värsta yoga-retreat-stället Bali ju. Och då är det alltså risfält, djungel, apor. Eller hur, Fredrik? Ja. Mycket, är det där mycket som... Djungel. Eller djungel. Djungel, men är det inte där vi pratar om också att det finns väldigt mycket tempel och så? Jo. Jag tror det i alla fall. Och sen, och där är vi då i också lika länge. Ja, 4 eller 5 dagar. Ja, nej, 4 dagar och sen åker vi längsta och då åker vi till Seminyak som är en av de största städerna här. Men inte typ Kuta då som bara är, vad jag har förstått, som supande surfare. Ingen, no offense mot supande surfare, men kanske inte riktigt våran vibe. Så är det. Nu ska vi nog bara installera oss lite grann. Alltså jag är så trött, men jag sov då hela, om jag inte var tydligt nyss i förra klippet. Men sov jag alltså då hela båtresan hit. Alltså den första större båten. Alltså, och det var nu bra att du gjorde det. Ja, för det var tydligen väldigt, väldigt guppigt. Ja, det var ju stort antal procent av passagerarna som var ute och spydde. Yeah, då hade Maggisen spytt, men hon sov istället. Ja. Så det var bra. Maggisen är ju en brutal upppackare. Fredrik lever i sin lilla resväska varje dag. Och jag hatar att göra det, jag plockar upp allting. Så det är vad jag ska göra nu. För att, that's what I do. Den här typ innertröjan, jag har ju såna här, jag älskar dem. Jag kan länka den här för, men det är linne, nu är mitt lite missfärgat för att byxan som tydligen, eller den här dressen har tydligen missfärgat lite. Men, det är min inbyggda tuttar. Och I love that for me. Som hatar BHR. Det är ju som sagt strax kväll och det är ju då inte... Jag ska bara dra igen här för vi har AC där ute. Här är ingen AC liksom. Tånare. Nej, men jag skulle säga det att vi har ju då inte direkt någon sol. Det gör ju inte mig någonting för att jag är ju inte i solen. Ibland så ligger jag i 5 minuter för att det är skönt att stå i solen och så vidare. Men jag har ju någon jävla necessärer den här gången. Det enda jag ska ha är, jag har plockat ner några såna här, ni vet, stickprodukter. Så att man inte får skav på typ, i mitt fall, låren. Och det här är en som inte har testat den, det är Oh Hey Hero. Och jag tänkte att jag skulle testa den nu. Jag ska ju gå och bada, men ni ser ju inte ett jävla dritt när jag gör sådär. Tillåt mig att zooma in på mitt skrev. Okej, det blev inget bättre. Men nu som helst så ska jag bara se till att inget skav uppstår. Because I don't have time for that. Det här var alltså ett som jag aldrig använt innan. Jag har också ett move med mig. Som är det bästa som jag också har testat ut, eller så. Men sen har jag också en till ny grej. Får visa någonting i veckorna. Så vi får se. Jag tar också bara, det är kväll nu snart, men jag vill ändå ha solskydd givetvis. Så jag ska ta på mig, jag ska börja med att återfukta lite tror jag. Alltså jag blir snart, jag ska i liksom havet så jag får ju duscha sen. Ni ser inte att jag tog med en tom sån här. Det är en K-sutik från Dermasutik. Nej, flaskan måste ha blivit fakt i på flygplanet. Och det är en dagkräm med SPF 50, men jag är så torr nu. Efter flyg. Sätter på mig den här lite och låter den sjunka in. Fredrik gick och beställde varsin drink och den skulle de komma med. Så vi ska väl ta en liten drink i luring i alla fall. Och innan ni frågar, alla bikinis och sån här strandgrejer som jag har med mig är från Linda Maris. Kollektion med Ellos. Finns tyvärr inte att köpa längre. Okej älskling, välkommen till första cocktailtimmen på Bali. Ja, första drinken. Hur känns det? Det känns bra. Fy fan vad det är klibbigt här. Ja, det är lite skillnad mot hemma kan man säga. Det är varmt och klibbigt. Åh gud, nu börjar vi klaga direkt som de svenskarna vi är. Börjar vi klaga på vädret. En sekund in. Okej, du hade beställt 3 stycken drinkar. Ja. Very good. Ja. Då tar vi varsin superluring. Ja. Thank you.
Jag vill bara säga det att det här är ju en otroligt liten ö. Att gå runt hela den här då som heter Gili Meno. Tar alltså strax över timmen, 30 minuter att cykla. Och det ska vi säkert göra någonting. Det som egentligen finns här är ju då resorten vi är på. Och sen en liten harbor typ. Och turtle spots. Och det här hotellet som vi är på, eller resorten får man väl säga, är då... gud vad skönt det var här. Solen är liksom lite framme. Nej men solen är typ lite framme nu och kolla. Det är så himla vackert här. Jag tänkte vi skulle blötlägga oss lite. Det var så himla skönt i havet, eller hur Ösling? Ja, det var det. Alltså wow. Går du ner och hjälper mig med en hand? Oh, jag måste ju tänka då 1 010 000 000% för att mitt knä... Ska jag se här. Åh, oh, bra. Eftersom jag gjort illa mitt knä i höstas. Kolla. Vad fint. Oj, för det är jag. Mysigt. Alltså wow, poolen var också helt fantastisk. Ska bara höja vår AC. Vi behöver fan inte ha den på 24, du vet. Jag kommer fan skrumpna ihop. Speciellt inte när det inte är sol ute. Fredrik gick in och duschade. Det var så fantastiskt både i havet och i poolen. Det här kommer bli den perfekta starten på den här resan med bara lugn och ro. Fredrik duschar nu, jag ska duscha nu. Sen ska vi klä på, sen ska vi gå och äta middag. För klockan är 18 och vi är så hungriga. Och jag tror inte det kommer bli så jättemycket mer liv här idag. Lite god mat. Och sen tror jag att vi bara ska lägga oss och ta lugnt. Vi har ingen tv på det här rummet överhuvudtaget. Det gör ingenting. Vi tittar inte speciellt mycket på det. Men vi är ju kvällstittare. Alltså rätt när vi ska gå och sova och sånt. Och ikväll ska vi säkert se ett avsnitt av något. Wi-Fi verkar helt ok. Inget sinnessjukt men helt ok. Så det ska nog funka att strima lite tror jag. Nu ska jag gå in och... störa Fredrik i badrummet, men han är naken så jag ska inte störa för mycket. Oklart med vad, men någonting hade exploderat lite här i. Så jag har fått skölja av lite saker och så. Jag har bara plockat fram lite duschgrejer. Resans duschgrejer blir Bomb Dia Bright. Ni vet, det här är min favorit, Solder Chanel och doft. Och så kroppskrämen då. Så jag ska bara gå och duscha lite, jag skrubbar mig inte nu, men jag ska duscha mig lite. Och sen ska jag smörja mig lite. Det får liksom räcka för idag. Nu står jag inne på toan och smörjer mig för... Om jag inte gör det så vittrar jag bort. Det gör alla på semester. Jag ska också smörja mig lite i ansiktet eller så. Alltså gud, allt har verkligen ballat ur i den här necessären under resan alltså. Ska ha lite deodorant också. Den här men jag just nu. Den är från Wild och det är som en refill-kräm. Den är nice. Måste jag säga. Ja, lite deo, lite kroppsgrej, en hudkräm som i ansiktet. Sen får den liksom vara, vet du vad jag tar, jag tror jag tar den här. Det här är Sunbums Glow 30. Det är som ett solskydd och den är återfuktande så den är härlig. Och så får man grymt glow utan att så se oljig ut. Jag är så hungrig nu. Jag lägger på ett kol så att jag får lite mat. Nu börjar jag också bli trött igen. Vi sitter nu precis alltså vid havet. Vårt boende är liksom precis här bakom och vi sitter liksom på stranden. Det är så idylliskt och de bara vackraste solnedgången på hela Bali liksom. Och det är verkligen vackert även om det är mulet. Ja. Och nu ska vi då beställa lite mat. Jag visar när den kommer istället. Men det är en väldigt stor och fin meny, eller hur älskling? Verkligen. Både jättemycket vegetariskt, jättemycket glutenfritt. Dairy free, alltså verkligen. Här tror jag det finns någonting för exakt alla att äta. Mycket veganskt också. Ja, men jag menar det är väldigt bra. Jag tror dock att det finns väldigt mycket veganskt här. Tror du det? Är då din första rätt älskling? Alltså jag skulle ju bara ha en liten förrätt. Vad är tanken? Jag hjälper dig. Ja, det här är en thailändsk beef sallad. Och jag har Lombok spring rolls.
Very nice. Yes. Jaha, älskling, vad har du då till förrätt? Eller förlåt, varmrätt. Det här är bananlöv och så är det en fisk som är bakad där i. Och jag tog deras, de hade en special på menyn, det så här, den här extra poppis. En spicy chicken quesadilla. Inte kanske så inhemskt, men det ser ju fantastiskt ut. Ska jag smaka? Ah. Varm. Mm. Oj, vad god men var. Vad är en gång? Oj. Mm. Oj, vad gott. Oj, vad gott. Det här till och med nästan blir. Får jag smaka det? Ja. Jag äter ju då inte fisk för er som inte är det. Mm. Gott. Det var inte dumt. Inte alls. Nej. Vad har du nu? Jag har en crème brûlée, men brûlée, men det är vit choklad, så det är vit choklad. Och kolla, lyssna, kom närmare. Ska jag smaka? Smakar du? Ja, den var kall, det var lugn. Åh, jävla vad god. Mm. Jättegod. Nu är vi tillbaka på rummet. Det var så himla god middag. Maten var så god, eller hur Fredrik? Det var jättegott. Det var ett sånt här stort täcke i den här, men vi kan inte dela. Så jag slåss, jag dödar någon hellre än att dela täcke. Så Fredrik bad om ett extra lakan. Åh, det var så gott. Har du haft en bra första dag? Ja, nu är man trött. Nu är man trött, du har ju inte sovit något. Inte på dagen. Nej, det har ju jag. Flyget sov jag lite grann. Ja, det gjorde du. Men jag har sovit desto mer, ska jag säga. Men jag får börja med att tacka för den första vloggen då. Och hoppas att ni vill följa med på den kommande vloggveckan. Tack så mycket för att ni kikade idag. Så syns vi förhoppningsvis i nästa vlogg. Hej då! Hej då!